men kan inte komma förbi Nordin som bryter. Danielsson med boll, rätt vänt. Kom ett skott. Ruggigt bra träff av Danielsson, men en knappa meter över ribban hos Sjögren. Bättre den gången från Danielsson. Söker Danielsson. Danielsson är före Fjällström, väntar in Fjällström, går ut sida, skottet. Bra räddning, Sjögren, och Danielsson kommer närmare och närmare. Sex mål hittills. Ser ut att vara på god jakt. God väg mot ett sjunde. Eller på Rosa Kafaji som vinner boll, en mot en mot Fjällström som nu försvarar ute till vänster. Uppspelet mot Grabe som är fri. Sjögren långt ute räddar den. Lysande räddning av Sjögren. En målchans som kommer lite väl lättvindigt för AIK som får bollen nästan till skänks av hemmalaget. Går den bollen hela vägen rakt genom straffområdet ut till Hallin. Redenström med nytt inlägg. Och där är det otroligt nära att AIK tar ledningen. En boll som ser ut att vara på väg mot målet men studsar i stolpen. Se här, inlägget från Redenstrand mot den bortre delen av straffområdet. Avslutet i stolpen. Där kommer bollen ut ändå till Johanna Lindell som hittar Kafaji i straffområdet. Är helt fri, kommer målet där. Sjögren är där, räddar även denna gången. Lysande målchans för AIK efter blott 2 minuter. Lisa Sjögren fortsätter storspela i Sundon och målet. Och den här gången är det Rosa Kafaji. Grabus gör bort med Ray. Fastnar på Hässlam. Tjeckien Gottschan kan få bort den. Här har vi situationen straff. Jennifer Björnle blåser straff efter att Rosa Kafaji faller i duellen med Sofia Lindmark. Tungt för Sundonå som har inlett den andra halvleken bra. Sjögren går rätt. Räddar straffen från Danielsson. Stort jubel i Sundonå lägret. Otroligt fint. Nära, nära Lisa Sjögren. Inåtskruvad hörna kommer där. Och där kommer målet! Det är Sara Nordin som når högst. Den före detta Sundonå-spelaren når högst på hörnan. Nickar in ledningsmålet för AIK. 79:e minuten. Danielsson slår in bollen där med sin höger fot. Ny hörna. Och nytt mål! Sara Nordin nickar in sitt andra mål i matchen på hörnan från Jenny Danielsson, vilket betyder att AIKs ledning nu är uppe i 2.